Där du på Östermalm, dessutom, man beter sig inte så här. Får du vinka? Det här är väl dagens gäst, Katrin Zytomierska. Åh, käften! Jag är skitsurlig. Vad snackar du om? Jag mår skitbra! Tänk om Alex, alltså han skulle dö om han visste att vi pratade om det här. Åh, vad en ansiktsmask, det var så skönt. Och så trodde jag att jag skulle prutta. Och så bara, åh nej, jag bara började flyta upp så här bajs.